Välkomna tillbaka till Hasseluden Yasaragi. Det är måndag, klockan är 11.51 och vi har precis kört en liten introduktion här ute. Nu börjar det dra ihop sig, vi känner pulsen, det är lite svettigt, det börjar nästan bli lite gympasal här. Och om bara 8 minuter så kommer vi att kicka igång, då är det dags att slå igång gången. Men innan dess så tänkte jag att Pernilla och jag skulle få lov att prata lite grann med två smartskallar här om gamification. Precis. Och det är lite tyst och lugnt här just nu, för nu har vi tvingat alla att äta innan det drar igång. Just det. Det är mamma 24 HBC som ja, precis. Nu, det var någon som sa det till mig också. Hoochie coochie mamma sa de där ute. Jag vet inte. det är fy på dig, Jocke. Ja. Lite taskig timing tycker jag när det är 8 minuter kvar innan vi ska köra. Liksom. Ja. Lite halvtaskigt, men det kommer att finnas mat efteråt också. Hej Jesper. Hej Lund. Ja, du är normalt sett på Odellis numera. Det är korrekt, där sitter jag som interaktionsdesigner. Innan dess så var jag freelancer inom interaktionsdesign och gamification och har jobbat med spelutveckling tidigare. Och nu ska du bygga Short News. Nu ska jag bygga Short News här på 24 HBC. Det ska bli skitroligt. Jag ska snart få berätta mer om det och vad det finns för gamifications element där. Men vi ska också säga välkommen till Martin Eriksson. Tack så mycket. Artilekt. Stämmer. Det känner vi ändå. Du har varit här förr också. 2 gånger tidigare. Jag missade första gången, men de 2 senaste jag varit. Du berättar nästan en sån här lite rörande story om gänget du har med dig hit i år. Rörande story? Ja, det är ett artläktgäng kan man säga. Och jag och Marcus, min medgrundare i artläkt, vi var med på 24 OBC hösten 2009. Och gjorde ett projekt som var ganska viktigt för oss, som var en del av att starta upp vårt företag. Så att för oss är det väldigt nostalgiskt att få komma tillbaka hit och den här gången så gör vi något som är betydligt mer avslappnat och roligt, så att det är verkligen dubbelt kul. Och då måste vi säga, vad heter din tjänst? Word Nerd. Just det, och på skånska blir det Word Nerd. Ja, alltså vi ska prata lite grann om det här med namngivning, men du är lite spelintresserad, Pernilla. Ja, jag är väldigt spelintresserad. Jag tycker att det här är jättespännande att Sverige som är ett sånt litet land faktiskt har väldigt mycket talang på spelsidan. Skulle ni hålla med om det? Absolut, definitivt. Mm. Och då är det extra roligt också att här på 24 Business Camp, att vi faktiskt får se lite spelidé. Och både det att vi får se spelidé, men också att spel har blivit en sån stor del i tjänstutvecklingen, att man bygger in det här och då begreppet gamification. Mm. Och det är ju du lite expert på. Jajamän. Jag som har jobbat som speldesigner tidigare i branschen kom ju liksom ut lite grann i webbranschen samtidigt som gamification blev en term. Mm. Och då ville man ju haka på och försöka göra så mycket som möjligt med det. Men jag insåg rätt fort att det fanns begränsat med kunskap om det här utanför spelbranschen. När man satt och snackade om vad som motiverar och engagerar människor till att använda saker utanför spelbranschen, så var diskussionen på en mycket lägre nivå. Så det har varit en jäkla resa de senaste 3 åren att försöka bara prata med alla om vad det innebär och hur det funkar och sådär. Hur skulle du förklara det då, kort? Gamification handlar om att man anpassar mekaniken och dynamiken som bygger upp spel till vad som helst egentligen. Och det funkar så att spel är kul, men inte av sig själva. Spel är inte automatiskt roliga, utan man lägger till en jäkla massa feedbacksystem för att se till så att det blir engagerande och underhållande, även om det kan vara obehagligt. Så skräckspel och skräckfilmer och liknande är ju också bra och kul. Mm. Och de här grundläggande principerna kan man ju använda på precis vad som helst. Kan du till och med göra bokföring rolig och spännande på det viset? Jag hoppas det. jag har en kund till dig i så fall. Ja, spännande. Ja. Men du har inte jobbat med spel på det viset, Martin? Nej, jag har aldrig jobbat professionellt med spel. Men du har spelat en del, eller? Jag har spelat en hel del med det där. Ja. Men nu är ni här för att bygga någonting som är spelrelaterat, WordNerd. Ja, precis. Beskriv tjänsten. Jo, WordNerd är ett spel som kan användas för att plugga glosor. Ta den tråkigaste delen av studierna, alltså memorera massa listor med ord, gamla namn på gamla gubbar eller tyska glosor. Kör in ordlistor som du vill ha i tjänsten och sen så spelar man ett spel där orden dyker upp på skärmen, man interagerar med orden och medan man då spelar med orden så lär man sig dem. Och man kan säga att för de som är lite gamla nördar så är det här en remake av Letter Attack, som är ett klassiskt spel från 80-talet. Och vi har fantiserat i många år om att göra en Letter Attack-klon i JavaScript på nätet. Och det här är vårt försök då att göra det. Men tanken är då att ta tråkiga delar av skolgången för elever, studenter och försöka göra det kul för dem. Jag säger då Jesper, låter det som ett bra exempel på gamification? Ja, absolut. Det låter jätteintressant. Mm. Det är nästan allting som handlar om att man ska lära sig saker, det är automatiskt ganska roligt.
Problemet inom pedagogiken är att vi gör det jättetrist för att det ska vara systematiserat efter en form av central ordning snarare än hur folk faktiskt vill lära sig. Och det här hjälper ju verkligen till så att folk får lära sig den takten de vill. Så det tror jag kommer vara riktigt roligt. Finns det inte en vinkel till på det när man pratar om functional games också? Alltså att man faktiskt adderar någonting i spelandet. Ungefär som när vi hjälper till att OCR-tolka text genom att vi löser captchas. Så pågår det väl ett arbete. Skulle man inte kunna dra det här ett steg längre så att ni gjorde nytta inte bara för studenten utan... Absolut. Den här snubben som har gjort ReCAPTCHA och de här tjänsterna, han verkar göra det i varenda projekt han gör. Så fort han gör någonting nytt så är det alltid att man ska översätta internet samtidigt som man använder hans tjänster. Och man skulle säkert kunna låta Wordnerd översätta internet, men det här är bara ett spel. Det här ska bara vara roligt och kanske hjälpa studenterna lite grann. Översätta internet kanske nästa steg, version 2. Det du pratar om här, den här snubben, Josh tror jag han heter, va? Duolingo heter väl hans nya projekt? Det är hans nya, precis. Ja. Språkinlärningssajt. Precis, och samtidigt som man sitter där och lär sig språk så hjälper man faktiskt till att översätta internet. Alltså det är ju sjukt bra. Och så addera ett gamification på det. Men vad är trenden inom gamification nu då? Det har ju varit någonting som har varit uppe och vänt. Och vad händer just nu? Kort sagt så är det så att gamification har ju nått sin kulmen som hype-ord. Och nu är det liksom kört lite grann. Att, ja, nu så fort man går och träffar någon som snackar gamification så vill de ha poäng. Eller badges. Mm. Och där är vi. Och det tillför inte särskilt mycket. Det är inte särskilt kul. Så det har liksom stannat kvar där. Jag tror att gamification kommer hamna som ett verktyg i alla UX-människors verktygslåda. Liksom. Vi kan lite grann om hur kul fungerar. Det kommer finnas med. Men gamification som term tror jag inte kommer att leva kvar särskilt länge faktiskt. Ah, okay. Vart är vi på väg då? Handlar det om utbildning och skola? Eller är det att det ska finnas i allting och då ändras begreppet gamification till någonting annat? Hur teoretisk får jag bli? Du får bli teoretisk. Du får sitta och fundera lite grann på hur du ska pitcha svaret på den frågan och hur du ska formulera det. Mm. För nu händer det saker här borta. Det är 1 minut och 40 sekunder kvar till Ted ska slå igång gången och vårt hack ska börja. Så att jag tror vi ska faktiskt glida över och se. Är du redo där borta, Ted? Nej. Det är han inte. Det vore intressant om vi kunde hålla någon enda deadline någonstans på hela det. Jag tror, han är beredd, men jag tror inte han hör oss för han pratar med någon annan. Kan Ted ha? Kan du sparka på Ted och säga att 1 minut och 15 sekunder. Det är ganska... Se till att han har en mic. Då har vi gott om tid. Det hinner du förklara. Du hinner förklara vad du skulle säga. Ja, okej. Okay. Ja. Jäkligt kortad ut. Ja. Så här att kul är egentligen din hjärnas såhär, utsöndringsmekanism för när du lär dig någonting. Men vad du lär dig kan vara jävligt, jävligt litet. Det kan vara hur tung den här flaskan är. Eller så här ser, mer exakt så här ser bordet ut om jag tittar lite åt sidan. Så det är hur du upptäcker världen och hur du lär dig. Det är då du får liksom, den här feedbackloopen av endorfiner som trycks ut i din blod. Och gamification och spel handlar bara om hur vi kan göra det på ett väldigt systematiskt och linjärt sätt så att man kan liksom se att folk faktiskt kommer vidare. Så det handlar alltid om inlärning, fast på olika sätt. Det låter nästan som det är lite kemi i botten egentligen. Det finns det. Yes. Ja, hjärnans kemi. Ju mer vi lär oss om människans hjärna, ju mer lär vi oss om människans behov av att ha kul. Så är det. Första jag fick lära mig som student när jag pluggade spel var just neurologi och kognitionsvetenskap. Det var bara att dyka direkt in och sitta där och förstå ingenting. Det var underbart. Det är grymt. Oh, nu räknar de ner. Han har en mic i handen. Hallå. Tjena. Jo, de ska styra upp här inne så att det blir lounge-sittning här inne. Så att sätt er inte i de här svarta stolarna för de ska ut. Eller liksom, det ska åtminstone bli liksom, så att det blir små celler där man kan sitta och jobba. Ska vi sitta? Så det är lite missat att det inte är så nu då, så att säga. Det man kan göra är att man kan gå ut och sätta sig och börja koda lite eventuellt ute i loungen där ute och vänta på att de styr upp möblemanget här inne. Yes. Grymt. Kör hårt. Woho! Yeah.
Ja, det här är verkligen 24 Business Camp i sin prydo. Alltså, det är en totalt kaos mest hela tiden. Och ni är bara garvar. Självklart, det är jätteroligt. Det är inget problem att foka fast att det är så här lite stökigt runt omkring. Liksom. Jo, ganska mycket. Okay. Men man är ju relativt van vid den och vi sitter på internet hela dagarna. Liksom, så. Det där bruset, det är man van vid. Okay. Men ni jobbar lite annorlunda här. Ni har dratt er iväg. Ni har ert eget lilla sånt här teknorum där ni sitter och... Vi brukar alltid försöka trixa till oss ett eget konferensrum. Så nu har vi ett av de här styrelserummen där borta. Och det är mycket för teknomusiken. Teknomusiken som inte alla här är. Alla är inte riktigt lika hårda som vi när det kommer till just. Yasuragi är ju en plats för att ta det lugnt och så. Så att techno kanske inte riktigt är samma sak. Vi är ändå lite introverta nördar sådär och har liksom 100 personer omkring oss, sitter och stimmar. Det vilar att gå in i våra kodflow. Ja, för här inne kommer det att bli stökigt nu, det märker vi. Ja. Men jag måste få en fråga till om gamification. Alla gängen här nu, vad borde de ta till sig när det gäller gamification? Av det du sitter på, den kunskapen du har. Feedback på allt. Allting vi gör hela tiden i den verkliga världen ger oss väldigt tydlig feedback. Och det är därför verkliga saker är jävligt mycket roligare än de digitala. Så att så fort man gör någonting, så fort det finns en funktion, en knapp, en text som poppar upp, vad det än är, ge feedback på det. Ge någonting som blinkar, lyser, indikerar att man har gjort någonting. Då blir det mycket intressantare direkt. Du är egentligen ute efter någon form av respons. Alltså feedback, det kan ju misstolkas kanske, men ja, det är sant, i det är din terminologi att du får en respons tillbaka, någonting händer. Någonting som visar att det du har gjort, eller det du har scrollat förbi, det du har läst, har gjort en effekt. Liksom. Det har registrerats, det har hänt någonting. Räcker det för att göra det roligt? Förlåt? Räcker det för att göra det roligt? Räcker det som element? Nej, men det är en väldigt bra början. Mm. Okej. Okay. Och vad är nästa steg sen då? Nästa steg så handlar det om att hitta ett sätt att punkta upp hur den här feedbacken ska ges över tid. Hur visar man att det du gjorde nu på 10 sekunder är inte riktigt lika värdefullt som det du gör på en timme? Och ge en större feedback ju längre du håller på. Just det, progress. Alltså. Yes, precis. Och vad är tredje elementet? Efter det så är det klart. Det är det enda som behövs. Gud vad skönt det låter. Ja. Tar du till dig de tipsen nu då, Martin? Förlåt? Tar du till dig de tipsen nu då? Absolut, absolut. Det ska vi hålla åtanke. Ja, bra. Vad säger du, Pernilla? Jag tror att killarna sitter och snart hoppar här i stolarna. Precis, så det känns som att vi... släppa lösa dem. Mm. Det är dags att sticka till baren och kolla. Av ren artighet så borde vi släppa iväg dem så att ni kan sätta igång och hacka. Happy hacking, grabbar. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack för att ni ville prata med oss. Då är det dags för oss att avrunda lite grann också. Mm. Nu är det eftermiddag med hackande och det är coachande. Vi har Johan Jörgensen, affärscoachen. Vi har Ann Fagerström som är PR och kommunikationscoach som kommer hjälpa teamen lite grann med sitt arbete. Vi har Thomas Wenström och Kristin Heinonen från SSVC som kommer att vara runt här och hjälpa till. Och det kommer att vara en herrans massa aktivitet här. Men livesändningen kommer att vara tyst fram till klockan 17.00 när vi kör Hackers till kaffet. Och då är tanken att vi ska prata webbutveckling. Yep. Då ska vi nörda loss lite grann i vilken metodik använder teamen när de sitter här och jobbar. Är det 24 timmars stint enligt Scrum? Eller vad är det man gör för någonting? Och vad är det man vill åstadkomma? Yep. Då tackar vi för oss nu då. Det gör vi. Ses vi klockan 17 igen. Tack så mycket. Hej.